dag och dag, då var det onsdag den 18 kanske. Den 18 april och dags för en till gymvlogg. Denna gången har jag med mig Simpan. Vi har köpt lite energi helt enkelt, för att vi har haft idrott precis och ja, vi behöver fylla på lite inför gympasset. Så att vi går mot bussen nu, så hörs vi senare. Ja, det var en trevlig bussfärd och nu så är vi snart framme i gymmet. Det ska bli kul, det ska bli kul. Pumpa på. Ja. Då var vi framme. Och det är tomt på gymmet. Ensamma på gymmet. Bra där. Ja. Har vi av oss här för att vara lite fina, inte smutsa ner på gymmet. Vi lägger in skorna här, där de ska vara. Och sen beger vi oss mot omklädningsrummet. Och där tänker jag tyvärr inte filma så mycket. För att det är privat. Det är privat. Är vi klara? Går vi ut. Vi gör oss ut här. Och det här, jag vet inte om vi kan filma så jättemycket, så vi får ju pausa lite då och då, för att annars blir det lite copyright här, tror jag. Det blir lite copyright på musiken, så att säga. Den kommer härifrån. Så att, jag vet inte om man kan tjäna pengar på YouTube riktigt. Jag tjänar inte riktigt pengar, så att jag tror inte det spelar någon roll, men hoppas vi inte får något problem med det helt enkelt. Vad kör vi idag då? Ja, lite allt möjligt. Vi kör väl någon form av cirkelpass. Innehållande bröst, armar? Absolut. Bra. Bröst, armar, axlar. Ja. Bra, kör vi igång en timelapse. Nu blev det lite problematiskt. Kom lite andra här till gymmet. Men vi pumpar på. Som vanligt. Bra dunk. Kameravinklar, viktigt. Koncentrera. Blicken i spegeln. Tricken jobbar. Bra där. Ja, det var vi klara. 45 minuters riktigt hårt pump, ungefär. Så nu är det dags för käk, eller lite proteinshake. Men först dusch. Väldigt viktigt, så man inte går och luktar illa. I skolan, speciellt. Håller man så att vattnet är kallt, sen lägger man i. Häller man i. Stänger man ordentligt så att det inte skvätter. Och skål! Precis. Och nu är det klart. Nu är det bara hälla i sig. Vad är det för smak du kör då? Det är mint choklad. Riktigt bra. Rekommenderar det. Vart finns den då? Gymgrossisten, vet du. Bra. Brantingsgatan 1, va? Va?
Brantingsgatan 1 i Uppsala. Ja, jo, så är det. Nej, nej, inte Brant. Björkgatan 1. Uppsala. Om ni undrar. Vad är det för märke på Way100. Så... så ser den ut. Kanske inte ser så aptitligt ut, men det är riktigt jävla gott. Testa om ni är nyfikna. Kör jag hallonsmak på mitt. Då gör man samma sak, man stränger ordentligt. Bara. Helt ordentligt, kolla här. Här är det lite öppet. Kommer skvätta, tyvärr. Stänger till ordentligt. Öppnar upp här. Det brukar jag göra. Kolla så att vattnet är kallt. Sen kör man på. Tills det uppnår sådär mycket ungefär. Sen så skruvar man bara på locket. Så här. Skakar man på. Då har man en jättegod hallonshake istället. Det är såklart väldigt personligt vilken smak man gillar. Men jag skulle rekommendera hallon. Men choklad är också jävligt gott. Tar man en liten klunk så här. Fan vad gott. Ja, då var vi klara för den här gången. Stämmer. Det är riktigt skönt pass. Nu är det full fart mot skolan som gäller. För vi har en halvtimme på oss. Och käka plus plugga till svenska provet. Som vi hade glömt bort. Så att det blir lite stressigt. Men hoppas ni tyckte om denna vlogg. Då hörs vi. Tack för idag.